Testing. Nu hörs jag. Hörs det bra nu? Det hörs jättebra. Suveränt. Och klockan är kvart över, så välkomna nu till denna den första föreläsningen i kursen datamålsteknik. Vi bytte sal till en större sal för det skulle komma så många, men det verkar inte vara helt överfullt. Vi får se om det dyker upp några fler. Kursen heter Databasteknik. Jag heter Thomas Padron McCarthy. Jag kommer att vara lärare av föreläsningarna. Och jag och vi har en labbhandledare också som kommer att hjälpa till. Han kommer att, tror jag i alla fall, att presentera sig nästa gång. Det vi ska göra idag är att vi ska prata om, ja, vad är databaser för någonting? Välkomna, varsågod och sitt. Ja, det vi ska göra då, som sagt, det vi ska prata om vad databaser är och varför vi har en hel kurs om databaser. Varför är det viktigt att lära sig? Vi ska prata om själva kursen, hur den är upplagd, och lite grann om hur databaser funkar. Det kommer ju hela resten av kursen att handla om hur databaser fungerar, hur man använder dem som användare och som programmerare. Och låt mig nu ta fram det här pappret här. Ni har väl fått Blackboard så att ni kan logga in, och då har ni sett kanske att ni har fått ett utskick, ett anslag på Blackboard som ni ska ha fått mejl om. Ni får säga till om ni inte har fått det då. Annars finns det anslaget på Blackboard. Det finns också en länk på Blackboard till de här kursmaterialet, alla labbar, instruktioner för övningar och upplägg för vad föreläsningarna kommer att handla om. Och så finns det filmer från 9 år sedan. En tidigare gång som kursen kördes. Vi ska försöka filma bättre nu. Får vi se om det funkar. Det beror på. Kursen nu, den är upplagd som så att jag har ett antal föreläsningar där vi går igenom det viktigaste i alla fall och mest intressanta. Sen så finns också en kursbok som jag glömde att ta med mig idag. Den heter Databasteknik, föga förvånande. Och tar upp allt som kursen innehåller och en del ytterligare också som kan vara bra att kunna. Övningarna som finns på webbplatsen, det är uppdelat i övningar och inlämningsuppgifter. Övningarna är bara just övningar för att öva på materialet. Och inlämningsuppgifterna sen, det är ju de labbar som ni ska lämna in. Det finns deadlines för labbarna. Det kommer inte att vara nu första fredag, men nästa fredag så är första deadline. Då ska ni lämna in den första inlämningsuppgiften. Och när man jobbar då så får man jobba en och en eller två och två. Det får ni välja själva hur ni vill göra. Samarbete på uppgifterna. Vi har sådana här vanliga fuskregler att man får inte skriva av någon annans lösningar och sånt. Men det man får är att man får prata inom mellan grupperna. Förutom med sin labbkompis då, om man jobbar två och två, så får man prata i större grupper. Men det som vi kräver då är att man skriver i labbrapporten som man lämnar in vilka som har varit med och bidragit. Så man får egentligen samarbeta mycket som helst, bara man redovisar. Okej. Det finns bokade labbtider. Har ni tittat på schemat nu så ser ni att det finns en enda labbgrupp bokad. Och om det kommer lite fler då så kommer alla inte få plats samtidigt. Men det är för att det här är inte den här traditionella typen av labbuppgifter. Att man går dit och så jobbar man och sen är man klar. Och alla förväntas gå dit. Utan det där är mer handledningstid för den som vill ha hjälp. För jag räknar med att ni har förmodligen datorer själva som ni kan installera de här systemen på och jobba hemma. Eller var ni nu vill sitta och jobba någonstans. Vi får se om vi kanske lägger till en, beroende på hur mycket behov det blir, så kanske vi ska ha en Zoom-handledning också då, förutom de här tiderna i labbsalen. Vi får se. Okej. Och förutom labbuppgifterna då, eller inlämningsuppgifterna som är examination på kursen, så har vi en tenta som går i januari, och nu i och med att coronaepidemin är mer eller mindre slut så kommer det vara en vanlig salstenta där man sitter på plats här och skriver. Okej.
frågor om kursupplägget? Någon som har någonting som ni undrar redan nu? Är det open book tenta eller? Vi brukar inte ha det, men kanske ska vi göra så. Jag får fundera lite på det. Vi har inte haft det tidigare. Men nu när vi har haft hemtentor så då har man fått ha bok och allting. Något annat? Då ska vi gå vidare med vad databaser är för någonting. Och då har vi en massa termer som vi håller på med. Till exempel den första då som är data. Och vad är data för någonting? Vi går en datateknikutbildning. Vad är data? Information. Ja, jag skulle vilja skriva upp information som nästa punkt här. Men det stämmer att de orden används ibland som synonymer. Men ibland i alla fall när man pratar om data och information så menar man med data, det är uppgifter av något slag. Till exempel, jag har datat 9,2. Men om jag ger en mening till dessa data, till exempel jag säger att just nu så är det plus 9,2 grader Celsius ute. Då har det blivit information. Så om man vill skilja på data och information, då är alltså information tolkade data kan man säga. Ibland pratar man om kunskap också. Hur skiljer sig kunskap från information? Faktabaserat kanske. Vetenskap. Ja, det finns en massa olika sätt att definiera de här termerna. Jag skulle säga så att kunskap, då är det mer hur man gör saker. Kunskap, kanske regler för hur man ska bete sig eller dra slutsatser eller något sånt. I alla fall förr så pratade man om kunskapsbaserade system som en sorts AI-system då, som kunde dra slutsatser själv. Men som sagt då, de här termerna används på lite olika sätt och man kan inte vara säker på att man använder dem på samma sätt som jag gjorde här precis nu. Däremot, när vi kommer till databas. Ja, vad är en databas för något? Samling med data. Ja, precis. En samling data. Men man brukar, när man pratar om databaser, lägga på lite mer saker som man vill att databasen ska vara. Så jag skriver en samling data som. Och det första då är att den samlingen data ska höra ihop. Så att om jag tar en hel massa data, jag kan till exempel ta hela webben. Det är ju en samling data kan man se det som. Men det hör ju inte ihop, det är ju om helt olika saker. Så typiskt så ska det vara data till exempel om ett företag eller om en organisation eller i en telefonväxel kanske man har en databas över pågående samtal eller någonting sånt. Och man brukar också säga att datat i databasen modellerar en del av världen. Alltså, om vi tar det där exemplet med telefonväxeln. Ja, i den verkliga världen så pågår det en massa telefonsamtal. Och sen i telefonväxeln så finns en databas som innehåller kanske en lista av någonting eller en tabell eller vad det är man har med alla de pågående telefonsamtalen. Då är det ju en liten modell av världen. Ungefär som man kan bygga en båt som är en liten modell av den riktiga båten, så kan man bygga en databas som är en liten modell av den riktiga världen. Eller i alla fall en liten del av världen. Och nästa punkt här nu, det är att man vill att databasen ska vara det man kallar persistent. Och det är en term som kommer från engelskans persistent som betyder ungefär envis. Och det betyder helt enkelt att databasen ska finnas kvar om man stänger av datorn eller stänger ner programmet som man jobbar i. Vilket då normalt betyder att man lagrar den på någon form av sekundärminne, disk eller SSD eller någonting sånt. Så den ska finnas kvar.
Annars så skulle ju vilka data som helst som man har i ett program, i primärminnet på programmet, i variabler, skulle då kallas databas. Men det vill man inte göra, utan det ska vara lagrat så att det finns kvar. Sen har vi en term till. Databasens data ska vara konsistenta. Databasen ska vara konsistent. Man kan säga logiskt koherent också. Och det betyder egentligen att det ska inte finnas inre motsägelser i datat. Om jag har en databas över ett företag och deras anställda, så ska det inte stå på ett ställe att jag har 30 000 i lön och på ett annat ställe att jag har 40 000, utan det ska vara antingen ska informationen bara finnas på ett enda ställe, eller så ska det vara samma på alla ställen. Och det där kanske mer är ett mål som man har med hela verksamheten än att databasen plötsligt upphör att vara en databas så fort den har en motsägelse. Men man vill förstås att den inte ska ha motsägelse. Och de programmen som man använder för att jobba med databasen har ofta särskilda mekanismer för att se till att databasen hålls konsistent. Okej? Okay. Jag skriver utan inre motsägelsen. Så. Och förstås, åtminstone i den här kursen, så tänker vi oss att databasen finns på en dator. Den hanteras med dator. Det går ju förstås att ha kortregister och sådana saker som man hade på bibliotek förr i världen. Eller permar eller vad som helst. Men här tänker vi oss att vi jobbar med dator. Och den sista punkten som jag ska ta upp här, för att vi ska kalla något för en databas, det är att den har ett explicit schema. Och vad är då ett explicit schema? Jo, ett schema för databasen, det är en beskrivning av innehållet i databasen. Och det där ska då finnas lagrat på datorn tillsammans med databasen. För om man tänker oss att det är ett, om vi tänker oss att det är ett program och så har vi lagrat det här någonstans i programmet, eller det man lagrar i programmet, det är egentligen bara i en variabel. Och variabel kanske heter T1 och så innehåller den 9,2. Och läser man programmet så kan man kanske inse att den där variabeln T1, jo men det är en temperatur. Och så kan man titta på hur kommer den temperaturen in, och vi läser från en sensor. Jaha, okej, då är det temperaturen just nu. Men i databasen då, så ska man inte behöva titta på datat och gissa sig fram till vad det betyder. Det ska finnas ett explicit schema. Till exempel om man har en tabell här med två kolumner. A3, B2,6. Ja, då ska det stå till exempel att den här kolumnen heter märkeskon, och den här ska heta liter, och sen heter tabellen motoren och sånt. Det vill säga, det här ska finnas lagrat så att man kan titta på det. Okej. Okay. Jag nämnde att det finns program som man använder för att hantera den här databasen, och det kallas då för databashanterare. Det finns en engelsk term som heter DBMS, som står för Database Management System, alltså databasadministrationssystem, och det är samma sak då. Det är programmet, eller ofta så är det ett helt system med olika program. Men det är de program som används för att hantera den här databasen. Och exempel på en databashanterare. Ja, någon som kan ge ett exempel på en databashanterare. Excel. Ja.
Jag skulle nog sätta ett stort frågetecken för den, för att det är inte vad man brukar kalla en databashantering, utan det är ett spreadsheet-program. SQL typ. SQL är egentligen namnet på ett språk. Men om man skriver, ofta folk som säger SQL menar ofta den här, Microsoft SQL Server. Som är en databashanterare, ja. MySQL. Ja. MySQL, eller om man vill kalla den MySQL, för den är egentligen döpt efter My som är dotter till han som hittade på systemet från början. Som i sin tur är döpt efter lilla My i Mumintrollen, sägs det. Några andra? Microsoft Access. Ja. Och man kan räkna upp, det finns ju massor med olika databashanterare. Bland de största så har vi Oracle, som är både namnet på själva databashanteraren på företaget. Vi har Postgres, eller de har döpt om den nu, som heter inte bara Postgres utan PostgreSQL. Det är samma SQL där som vi har där och där, det vill säga det är populärt att kalla databashanteraren någonting med SQL, för SQL är det frågespråk som man använder för att ställa frågor till många databashanterare. Och jag ska skriva dit en till här på slutet, Mimer, eller Mimer om man vill prata engelska, som är ett system som vi kommer att köra en del i den här kursen. Och bland databashanterare som heter någonting på SQL så har vi SQLite, som är en lite enklare och mindre databashanterare kan man säga, som finns installerad på många telefoner. Och jag ska också säga nu att det finns en del språkförbistring, ungefär som att data och information och kunskap kan användas på lite olika sätt, så kan ordet databas ganska ofta gälla databashanterare. Så när någon säger databas så är det inte alltid man menar samlingen med data, utan man kan mena databashanteraren. Jag tror till exempel Oracle heter Oracle Database, fast den är en databashanterare och inte en databas. Ytterligare en term som man kan använda, det är databassystem, som språkförbistring igen, det kan betyda samma sak som databashanterare, och det kan också betyda kombinationen av databashanterare och databasen. Så att vi har ett antal ord här som används lite hur som helst. Men vi ska försöka i kursen här nu att säga databas om databas, eller själva samlingen med data, databashanterare om programmet. Och man kan också prata om, i många sammanhang så är databas systemet eller klient, så har man en sån här klient-server-arkitektur, att man har ett serverprogram som körs och sköter själva databasen, och sen så kopplar man upp sig mot serverprogrammet från klienter när man ska jobba mot databasen, så att själva databasen finns centralt lagrad. Okej, då ska vi titta på tillämpningar här. Låt mig sudda lite. Användningsområden för databasen och databashanterare. Något förslag på man kan ha databaser till? Vad är det för data man vill lagra? Kundsinformation. Vad sa du? Kundernas information. Kunder, ja. Till exempel kundregister. Ja. Mera? Allt som finns i en köpwebbsida till exempel, hur mycket det finns. Ja, logistik. Webb.
kan jag säga. Sådär kanske. Ja, lager, vilka kunder som har registrerat sig, alla beställningar kan man ha. Något annat? Databaser med olika databaser. Databaser med olika databaser. Man gör en samling över alla databaser. Visst, det kan man göra. Apropå webbshop, jag tar med webben i allmänhet här. För att så fort man har en webbplats så har man en massa data. Om inte annat själva webbsidorna som ska visas. Då man kan lägga en databas. Ofta så kan man ju logga in, registrera användare och hålla på databasen. Så överhuvudtaget när man har en webbplats så har man ofta den informationen som när jobbar med lagrar i en databas. Och jag ska skriva webbplats här och inte hela webben. För jag sa ju förut att hela webben räknar vi inte som en databas för att det är ju alla webbplatser tillsammans. Jag nämnde bibliotek. Biblioteket har ju en eller flera databaser med sina böcker och vem som har lånat dem och så. Och man kan räkna upp ytterligare saker. Jag nämnde väl telefonväxeln. Telefonväxlar har ju, är ju ganska komplicerade saker egentligen med massor med abonnenter och massa pågående telefonsamtal. Ska man hålla reda på precis vem som har ringt till vem för att kunna kräva betalning för det? Jag skriver också upp medicinska journaler, alltså patientjournaler tror jag det heter på svenska. Ett av de här ursprungliga användningsområdena som man började utveckla databaser för. Skolor med studenter och vilka kurser man går, inklusive universitet. Skatteverket. Vad sa du? Skatt, naturligtvis. Ja, det jag vill komma fram till är egentligen att det finns massor med användningsområden. Nästan vad som helst där man har någon form av data som man jobbar med kan man ha nytta av att lägga i en databas. Vi ska se lite sen varför man vill lägga i en databas och inte bara ha det i variabler eller på en fil eller någonting sånt. Man brukar ibland skilja på administrativa och tekniska tillämpningar för databasen. Och jag skulle väl säga att det här är administrativa tillämpningar. Tittar man i en typisk databaslärobok så ser det ofta ut som att de databaser som finns, det är företag med anställda och kunder, och så ska man lägga det i en databas, och så finns det universitet med studenter som läser kurser. Men vi har ju också tekniska tillämpningar, och den här telefonväxeln, att man ska hålla reda på pågående telefonsamtal, är ett exempel där. Telefonväxel och, vad sa jag, webbplatsen där själva webbservern lägger sina data i en databas. Och vi har en massa andra saker. Vi kan ju till exempel ta CAD-CAM-system. Alltså CAD, Computer Aided Design, där man gör rekonstruktionsritningar på saker. Det gör man ju normalt på dator. Då kan man ha väldigt stora databaser över komponenter som kan ingå där. Och själva ritningarna också. Och vi ska inte glömma spel. För egentligen alla program eller alla tillämpningar som jobbar med data, det är väldigt mycket data. Förr i världen när man skrev en uppsats eller någonting och hade på en fil, då var det bara själva texten. Men ni vet att ett Word-dokument nu är ju ganska komplicerat. Det är stora mängder, det är fonter och andra inställningar. Så att man kan ha nytta av, när man har så här stora datamängder och vill göra mer avancerade saker, sökningar och så då, så kan man ha nytta av de här databashanterarna som hjälper till att organisera och söka i data.
Så jag skriver här. Nästan allt. Och man ska inte tro då bara att det är administrativa, tråkiga tillämpningar, utan det går att göra väldigt spännande saker med databaser. Databaser i flygplan och alla möjliga liknande grejer. Så, bland det jag suddade ut här så hade jag en punkt om varför man ska lära sig databaser. Och det tänkte jag prata om nu. Varför är databasteknik så bra? Så det här är en sorts reklaminslag för databaser. Och då finns det tre stycken nyckelord som jag skulle vilja ta upp här. Vi ska se om vi hittar den. Där har den. Jo, med databaser så blir det enkelt att jobba med data. Det är ett kraftfullt verktyg. Och flexibelt. Och det där låter ju som bara en reklamslogan, men jag tror att jag ska lyckas förklara nu precis vad jag menar med vart och ett av de här orden. Och enkelt, ja, det är att det kräver ganska lite arbete att komma igång med systemen. Och för att kunna säga att databasteknik är enkelt då, så måste man ju jämföra med någonting. Och vad är alternativen till att ha databasen? Om jag har en massa data, ett kundregister eller vad det är för någonting, vad är alternativet om jag inte ska ha en databas? Ja, ni har ju läst programmeringskurser. Så en sak man skulle kunna göra, det är ju att ha en fil med mitt, ja, säg kundregister då, och sen ett program. Jag skriver ett litet program i C eller vad ni nu är bekväma med. Och hur mycket program blir det? Jag får ju börja programmet med att skriva, om jag skriver C då, strukt. Och sen om jag hade kunder. Och så har jag kundens namn, låt oss säga 50 tecken. Plus om det är C så kommer ni ihåg att man ska ha ett avslutningstecken för strängen. Jag kan ha adress, också 50, och jag kanske har ett kundnummer då som heter nummer. Okej, då har jag kommit så långt i mitt C-program. Och hur många rader till blir det för att det ska bli ett fungerande program där jag faktiskt kan skriva in kunder, spara dem på datafilen, söka efter en kund och ta fram kundens namn och adress, givet nummer, och sen göra ändringar på datafilen. Hur många rader C behöver jag? Någon gissning? 50-60 typ. 50-60 rader, det tror jag är väl lite. Jag gjorde att i C då, det får mig vara typ 468 rader på. 468 rader, ja. Mm. Kunde du spara på en fil då så att kundregistret fanns kvar till nästa dag? Mm. Okej. Okay. Mm. Vad sa du? Den gjorde allting. Ja, bra, då vet vi. 468 rader. Om vi nu ska göra det med en databashanterare istället. Då startar jag systemet och så tänker jag, nu ska jag göra en tabell med kunder som har kolumnerna namn, adress och nummer. Och då skriver jag create table och låt oss kalla tabellen för kunder. Och den skulle ha de här tre kolumnerna. Och
Då skriver vi det här frågespråket som heter SQL då, eller kommandospråket för databasen. Och då ser det lite annorlunda ut, men namn är char 50. Ja, ni ser att det här är också då ett namn som består av upp till 50 tecken. Namn adress som också är char 50 och nummer som är ett helt tal. Så. Och sen är det klart. Nu har jag gjort en tabell som heter kunder. Där jag kan lägga in kunder med namn, adress och nummer. Och söka. Jag behöver inte de där 468 raderna. Det är färdigt nu. Ja, det är förstås inte riktigt sant att jag säger att det är färdigt. För att färdigt betyder att jag kan låta användarna sitta och skriva SQL-frågor. I det här frågespråket som heter SQL. Det går att göra, men normalt så vill man ju ha någon annan form av lite snyggare och mer lättanvänt gränssnitt. Gärna att man klickar och pekar och bara fyller i fält. Eller att man har ett textgränssnitt, den frågar efter namn och så skriver man in det och trycker på enter eller någonting sånt. Men systemet är igång. Tabellen med kunder finns och det går att lägga in data och det går att söka i den. Och nu har vi den här tabellen som kommer att se ut så här någonting. Namn, adress, nummer. Och sen kan man lägga in Kalle som bor på vägen 7 och nummer 8 till exempel. Och för att återknyta nu till det här med data och schema. Jag skriver lite att tabellen heter kunder här också. Schemat var ju det här. Det som skulle lagras explicit, alltså finnas uttryckligen lagrat i systemet. Datat, ja det är de här raderna här som kommer. Och sen brukar man ibland prata om något som heter datamodell. Att vad är det som säger att vi överhuvudtaget ska ha tabeller? Varför har vi inte listor eller objekt eller någonting sånt? Så datamodellen är det som säger hur schemat ser ut. Så datamodellen bestämmer hur schemat ser ut. Och schemat i sin tur bestämmer vilka data som vi kan lägga in. I det här fallet namn, adress och nummer. Och just den här datamodellen när man har saker i tabeller, det är det som kallas relationsdatabaser. Vi kommer att titta massor på det sen, men bara så att ni vet, relationsdatabas betyder data i tabeller. Okej, det var datadelen. Vi har ju program det här med att göra sökningar också. Och hur söker man i databasen? Ja, till exempel. Säg att jag vill ha fram namn och adress för kund nummer 17. Ja, då skriver jag select namn, komma adress from, alltså från tabellen kunder. Och sen vill jag ha, vad sa jag för något? Nummer 17 kanske. Where nummer är lika med 17. Så. Select betyder sökt fram. Namn och adress från kunder där nummer är lika med 17. Och det här är också SQL. Det här språket. Samma språk som jag använder för att skriva in det där create table-kommandot där uppe. Och så får jag ut ett svar. Med namn och adress. Och vad var det för kund? Det kanske var Lotta som bor på torget 1 kan vi säga.
Ibland när det gäller de här språken för att ge kommandon till databasen. Det finns ju andra sätt att jobba med databaser också, grafiska gränssnitt av olika slag. Men när det gäller kommandospråk så skiljer man ibland på något som heter DML och något som heter DDL. Bägge i de här fallen som vi har sett här är SQL, det här frågespråket eller kommandospråket som man ofta använder. Men DDL står för Data Definition Language. Att definiera vilka data vi kan ha, till exempel för att skapa tabeller. Och DML står för Data Manipulation Language. Att datamanipuleringsspråk för att söka fram data. Eller lägga in data, eller ta bort data. Eller ändra data. Okej, det där skulle då visa att det var enklare att jobba med en databashanterare än att skriva program själv. Sen, det där med kraftfullt, vad innebär det då? Ja, säg att man vill göra mer avancerade sökningar. Jag kanske vill söka efter alla som har ett namn som börjar på S. Och sen vill jag sortera det efter adress. Ja, då kan jag skriva en annan sökning. Select stjärna, ta fram alla kolumnerna betyder det. Från kunder. Och vad sa jag? Där namn börjar på S. Tror jag att jag sa. Alla som har namn som börjar på S. Where namn like S. Procent skriver jag. Like betyder slängmatchning. S procent. Procent här står för vilka tecken som helst. Och jag skulle, vad sa jag, sortera efter adress. Order by address. Eller inte address på engelska. Order by adress. Då får jag fram all information om alla kunder som har namn som börjar på S och jag sorterar efter adress. Eller mycket mer avancerade saker. Jag kan till exempel söka fram på vilken adress bor det flest kunder. Eller på vilken adress där det bor minst tre kunder som har namn som börjar på K bor det också någon kund som har namn som börjar på L. Eller nästan hur avancerade sökningar som helst. Skriver man med förhållandevis enkla sådana här SQL-kommandon. Och det är det jag menar med kraftfullt, att även avancerade saker går att göra ganska så enkelt. Jag ska inte säga att det är jättelätt att skriva så komplicerade SQL-frågor, men det är lättare att göra det i SQL än att göra motsvarande i ett programmeringsspråk som C eller Java eller någonting sånt. Okej. Kraftfullt. Hur är det med flexibelt då? Vad är det som gör att det blir flexibelt med databasen? Ja, flexibelt betyder att man kan göra ändringar och att det inte är superjobbigt att göra ändringar. Säg till exempel att vi vill lägga till en kolumn till i tabellen. Vi vill ha telefonnummer. Den funkar det bra. Låt mig prova den gröna istället. Ja, lite bättre. Jag vill lägga till en kolumn, telefonnummer. Ja, det finns ett färdigt kommando för det. Det jag gör... är att jag skriver alter table, alltså ändra tabellen. Och tabellen heter kunder. Och så lägger jag till en kolumn. Och den skulle heta telefon. Och vad ska det vara för datatyp och telefonnummer?
Vi har sett två datatyper, char som är textfält och integer som är tal, heltal. Vad är ett telefonnummer? Char eller integer? Hur många tycker integer? Ingen vågar rösta på integer. Det är inte integer. Nej, det är ju inte integer. För att säga att jag har telefonnumret 019946639. Och så lagrar jag det i databasen. Och sen hämtar jag ut det. För att den där nollan, den har ju ingen betydelse för heltal. Det där är ju samma. Så att om det ska funka att lagra tal, och ibland ska man ha såna här saker som plus 46 och parenteser och alla möjliga grejer. Så att telefonnummer är textsträngen. Så jag lägger till add telefon, char, låt oss säga 20, vi säger att det finns inga längre telefonnummer än 20 tecken. Och så finns det ett telefonnummer nu i tabellen. Färdigt. Hur mycket jobb hade det varit, du som hade gjort det här nu, att lägga till en telefonnummerkolumn i programmet? Alltså mycket. Ja. Mycket. Det är ju inte bara att ta fram källkoden och skriva dit char och telefon där. Nej. Utan sen måste man gå igenom hela programmet, kompilera om det. Och det värsta kanske är att om man har en datafil så har ju den plötsligt fel format nu. Så jag måste göra ett program till som konverterar från den första filformatet till det andra. Så det är ganska mycket jobb att göra det. Och det där är en del av den flexibilitet som finns med databashanterat. Det är lätt att göra ändringar av den här typen. Att lägga till till exempel en ny kolumn. Det finns en annan typ av ändringar som man kan vilja göra. Säg att vårt företag går bättre än vi kunde hoppas på. Vi har massor med kunder. Det blir miljoner kunder. Plötsligt har vi en miljard kunder och vi börjar konkurrera med Facebook. Vad, ja just det, Meta heter det. Och så börjar systemet gå långsamt. Och nu vet jag inte, har ni haft den här datastrukturkursen med träd och hashtabeller och grejer? Det har ni haft. Ja. Och så tänker vi att ja, den här textfilen eller binärfilen eller vad det är jag har lagrat mina kunder på. Jag har ju bara lagt dem i vilken ordning som helst där. Och så varje gång man ska söka efter en kund så måste man lägga till, eller måste man söka igenom hela filen. Alla miljarder användare. Så nu vill jag göra om. Jag vill ha en trädstruktur istället för en bara osorterad textfil eller osorterad fil. Hur mycket jobb är det att göra det då? Ja, det är förstås supermycket jobb. Och innan vi tar rast så ska jag bara skriva dit hur man gör i databashanteraren. Create index. Låt oss säga att man vill söka på personer med vissa namn. Create index namnindex on kunder, och den kolumn jag ville söka på, det var namn. Jag skriver så där och plötsligt kommer det gå jättefort att göra sökningar som söker på namn. För nu finns det man kallar ett index som är en extra datastruktur som databashanteraren använder nu utan att man behöver krångla med och skriva någonting annat förutom just det här då. Och plötsligt går det alltså mycket fortare, i alla fall just det här att söka på namn. Så det är exempel på flexibilitet. Det gick att ändra inte bara vilka data vi lagrar utan även själva lagringsformatet. Okej, då tar vi rast till kvart över.